Vilken musik gillar du absolut inte? Heavy metal. Heavy metal. Annars hårdrock gillar jag, alltså AC/DC och de här gillar jag. Jag är allätare, tråkigt nog kanske, men jag, det finns ju någonting i all musik som man kan tycka om. Mm. Klassisk musik är underbar. Tänk på allt som Benny Andersson och Björn Ulvaeus har gjort. Mm. Det är magisk musik. Så att, finns, i alla genrer finns något. Jag gillar dragspel också. Mm.